Hej allihop och välkomna till mig. Nu tänkte jag att jag skulle evolva lite granna mer. Det har blivit en del... Nej, det var inte den jag skulle ha. Samlingar på idag när jag var ute. Det är typ ett event nu. Jag vet inte vad det heter, men strunt samma. Vi börjar med att evolva den här. Kombi. Tyckte det var roligt namn. En del har sagt åt mig att sänka ljudet på telefonen. Så att får vi se om det blir bättre då. Den var väldigt, väldigt fin. Tycker jag. Ser bra den är. 45. Just nu vill jag bara komma åt typ CP så att vi höjer den lite grann. Eller komma åt XP heter det. Sen... Kommer jag inte ihåg vad var det mer som jag skulle evolva. Det var någonting mer. Egentligen så borde jag ha en fusklapp. Det är inte så mycket kvar. Typ 30. Just det. Det var den jag... Jag håller på att leta efter det. Där. Ja, men det går. Nu är inte den här jättebra, men... Det är ändå en shiny och jag fick en sån här... vad den nu heter. Utav en kompis idag när vi... Slogs i en battlefight. Så tänkte jag... Oj, den var riktigt fin också. Så tänkte att jag kör lite... XP just nu. Den kostar 800 att... Powera upp. Jag är i och för sig dålig, men jag ville bara ha den för att den var fin. Sen så tar vi den här. Så, den här var inte... Jag tror att den här var ändå helt okej. Det beror på vad man tycker, självklart, men... Men just nu vill jag bara komma åt XP så mycket som det bara går. 2413. Ja, ni ser ju, den är ändå... Jag tycker den är helt okej. Ändå. För det finns just nu väldigt, väldigt många ute den här helgen. Så... Jag tror att det var det. Sen fick jag den här i en Battle Raid 1 idag. Så att det var kul med lite annat. Sen så hittade jag den här. I ett ställe i Jönköping. Jag vet att den är jätte dålig. Men just nu vill jag komma åt godisarna. För att jag har ett uppdrag. Som jag måste slutföra. Eller måste jag väl inte, men det skulle vara väldigt skönt att göra klart det. För då får jag 5 speciella godisar. Sen får jag 3 sådana och 3000 stardust. Så att det är ganska schysst tycker jag. Men hoppas att ni tyckte om den här videon. Lämna gärna en kommentar så skulle jag bli jätteglad. Ha det bra allihopa. Hej då!